Bingolottos besked om Kasper Tjejnbrink och Agneta Sjödin kan bli sista året, efter årsskiftet. Ikväll är det säsongsavslutning för Bingolotto sommarkväll och Kasper Tjejnbrink och Agneta Sjödin har skött uppdraget med bravur. Nu kommer Bingolotto med ett besked om programledarnas framtid i Bingolotto. Vi har nu nått fram till den allra sista programpunkten i Bingolotto sommarkväll under ledning av Kasper Tjejnbrink, 54, och Agneta Sjödin, 56. Under sommarens gång har de gjort ett alldeles strålande jobb och allt har gått enligt plan. Även om det fanns vissa kritiska moment som innebar mycket flaxande och flängande för Kaspers del. I början av sommaren berättade han nämligen för Hänt om det relativt hektiska schemat. Inom loppet av 3 dagar skulle han nämligen hinna spela i Finland, leda Bingolotto i Göteborg och sedan spela igen på Åland. Arvingarna gästar Bingolotto sommarkväll. Men allt gick bra och i kvällens avsnitt gästas Bingolotto av Kaspers supergäng, Arvingarna. Men det är inte det enda som händer i kvällens avsnitt. Förutom de 3 bingospelen så kommer även gästen Sebastian Widman som är basenare i morgon samt grundaren till Instagram-kontot Sveriges roligaste barn. Att Arvingarna gästar brukar också bli succé. Förra året gjorde de nämligen samma sak och gästade Bingolotto med en härlig show. Många kanske undrar hur det blir för Kaspers del, eftersom han är med i Arvingarna. Men TV4 kommer nu med ett lugnande besked. Kasper kommer vara både programledare och artist under kvällens program. Kasper är programledare som vanligt och sjunger under deras musiknummer, skriver Bingolottos pressansvarige Nadia Deland i ett meddelande till Hänt. Bingolottos besked om programledarnas framtid. Efter kvällens avsnitt är Bingolotto sommarkväll alltså slut för den här gången och då är frågan om Kasper och Agneta kommer extra programledarrollen även nästa år. När Hänt når Jens Mikkelsen, ansvarig på Bingolotto, Folkspel berättar han hur tankarna går på den fronten. Vi är väldigt nöjda med Kasper och Agneta som programledare och onekligen är de väldigt omtyckta och populära hos våra spelare och tv-tittare. Efter varje avslutad säsong gör vi en utvärdering, Folkspel, produktionsbolaget Warner Brothers och programledarna. Efter det tas beslut på hur vi går vidare med nästa års upplaga av Bingolottos sommarkväll. Ett färdigt beslut på hur det blir lär komma efter årsskiftet, skriver han i ett mejl. Om vi får bestämma så är vi tillbaka igen nästa sommar, är det sista Kasper Tjejnbrink säger innan han vinkar hej då till TV-kameran i kvällens program.